Hej, jag heter Henrik Jönsson och idag vill jag prata om kärnkraft och miljömål. Förra veckan pratades det mycket om kärnkraftens roll. Nej, just det, det pratades ju inte alls om kärnkraft överhuvudtaget. Idag diskuterar jag på vilken grund kärnkraften ignoreras, vad anledningen till att den ignoreras är och vad konsekvenserna av detta blir. Om du gillar mina filmer och vill hjälpa mig att fortsätta göra dem så gör du mycket stor skillnad om du stöttar mig genom något av betalningssätten här ute till vänster. Det är tack vare ert fortsatt generösa stöd som jag kan göra de här filmerna varenda vecka. Tack för det! Jag vill också passa på att uppmuntra er att klippa till prenumerera-knappen här nedanför om ni inte redan gjort det och att även klicka i klockikonen så att ni får en notis varenda gång jag publicerar en ny video. Vilket jag gör med religiös lojalitet varenda lördag morgon klockan 08.00. Idag talar jag om kärnkraft, motståndskraft och förändringskraft. Häng med! Kärnkraft är farligt, kortsiktigt och förstör miljön. Eller? Fel. Det är faktiskt tvärtom, men den folkliga opinionen har historiskt vänts mot kärnkraft genom emotionella mediereaktioner och opportuna politiker. Efter Harrisburg-olyckan i USA 1979 uppstod exempelvis ett dramatiskt tumult i Sverige, och en emotionellt motiverad folkomröstning hastades igenom i vilken 39,1% röstade för en successiv kärnkraftsavveckling. Då är sannolikheten för att det ska hända en gång till. Den är ju då så nästan löjligt liten. Denna linje har med vissa fördröjningar även genomförts, vilket har gjort Sverige beroende av energiimport. På samma sätt reagerade Tyskland 2011 efter Fukushima-olyckan i Japan, där man inledde en fullskalig utfasning av kärnkraft till år 2022. Dessa reaktioner är emotionella, populistiska och kontraproduktiva. Varje kärnkraftsolycka är naturligtvis en katastrof, men när långtgående beslut om den globala energipolitiken ska fattas bör detta inte göras i emotionell affekt, utan med god vetenskaplig underbyggnad. Låt oss istället nyktert titta på hur kärnkraftens risker och fördelar står sig i jämförelse med alternativen. Tjernobylolyckan i ukrainska Prypjat 1986 betraktas av många som den värsta kärnkraftsolyckan i historien. Operatörerna förlorade kontrollen över ett otillåtet experiment, vilket resulterade i att reaktorn fattade eld. Det fanns inte heller någon inneslutningskupol, vilket ledde till att radioaktiv materia slungades rakt ut i atmosfären. Detta var ett fullskaligt kärnkraftshaveri. 28 brandmän dog under släckningsarbetet, vilket naturligtvis är en oacceptabel tragedi, men detta måste ändå ställas i ljuset av yrkets höga riskprofil och generellt höga dödlighet. I snitt dör 86 brandmän varje år i USA, och bara i 11 september-attentaten dog 343 brandmän. Hittills har 19 av de personer som var först på olycksplatsen i Tjernobyl avlidit. Enligt FN-undersökningen Sources and Effects of Ionizing Radiation från 2008 av bland annat skrumplever, hjärtattacker och olyckshändelser. FN-rapporten avslutas med att konstatera att strålning som dödsorsak har i gruppen blivit allt mindre tydlig. Vid Harrisburg-olyckan i USA dog inte en enda person. Jämför man detta med övriga energiproduktionsolyckor framstår det hela som en framgångssaga. När exempelvis Deepwater Horizon exploderade 2010 dog 11 personer och olja flödade ut i den mexikanska gulfen under 3 månaders tid. Och när vattenkraftverket Banqiao i Kina kollapsade 1975 dog mellan 170 000 och 230 000 människor. I jämförelse dog en enda person i Fukushima-kraftverket när den fjärde största jordbävningen någonsin, så kraftfull att den flyttade hela Japan 2 meter österut och påverkade jordaxeln, sände en tsunamivåg över hela kärnkraftverket, vilket dränkte anläggningen och orsakade en härdsmälta. I den efterföljande paniken evakuerades närmare 60 000 människor, varav runt 1 600 beräknas ha avlidit av stress
i samband med evakueringen. Inga övriga dödsfall har konstaterats i samband med strålning eller härdsmältan. Om dessa siffror inte räcker måste man även väga in att föroreningar från förbränning av fossila bränslen enligt Världshälsoorganisationen räknas döda runt 7 miljoner människor varje år. Detta är ett astronomiskt mycket högre tal än världens samlade kärnkraftsolyckor genom hela historien. Det finns ingen energikälla som har så låga dödsfall som kärnkraft. Punkt. Låt oss nu titta på kärnkraftens miljöpåverkan i jämförelse med alternativa energikällor. Vattenkraften påverkar vildlaxen, musslor och ål negativt. Biobränslets arealanspråk utarmar den biotopa variationsrikedomen, vilket drabbar den biologiska mångfalden. Vindkraftverken påverkar flyttfåglar och ungefär 45 000 fåglar beräknas ha dött genom att flyga in i rotorbladen bara i USA under perioden 1999-2018. Vindkraften är också opålitlig så tillvida att man vid vindstilla väder inte kan producera någon energi alls. I jämförelse kan konstateras att kärnkraften har minimal miljöpåverkan. Hög säkerhet, kompakt produktionsmiljö, låg produktionskostnad och extremt hög energiproduktion. Why are we not funding this? Om Tyskland, som länge hyllats för sin mycket hastiga omställning från både kärnkraft och fossila bränslen utgjorde förebild för hela världen, skulle det ändå kräva 150 år för att hela världen skulle fasa ut fossila bränslen. Förutsatt att energiförbrukningen slutade öka nu genast. Samtidigt kan man konstatera att Sveriges energiproduktion under kärnkraftsutbyggnadens 1970-tal ökade den fossilfria energiproduktionen i 5 gånger högre hastighet än vad Tyskland gör just nu. Om hela världen nu byggde ut kärnkraft i samma takt som Sverige gjorde på 1970-talet skulle kolkraften vara globalt utfasad inom 10 år. Put that in your rökfria klimatmålspipa and smoke it. Kärnkraftverk klyver atomkärnor och förbrukar ett radioaktivt ämne som kallas uran-235. Klyvningen frigör extrema mängder värme som används för att koka vatten vars ånga driver de turbiner som producerar energi. Klyvningens restprodukt är i traditionella kärnkraftverk radioaktivt avfall, vilket är hälsofarligt att hantera och måste förvaras extremt länge innan det når samma strålningsnivå som den så kallade bakgrunden. Slutförvaringen av dessa radioaktiva restprodukter har länge varit ett bärande argument mot kärnkraften, vilket den tekniska utvecklingen nu åtgärdat. 1900-talets kärnkraftverk utnyttjade i snitt endast runt 6,5% av det klyvbara uranet i bränslestavarna, vilket därefter deponerades för slutförvaring. Den nya generationens thorium-kärnkraftverk kan drivas med de äldre kraftverkens radioaktiva avfall. Detta slår två flugor i en smäll. Det reducerar slutförvaringsbehovet samtidigt som det med redan existerande bränsle ger möjlighet att försörja hela världen med energi i över 1000 år. De nya kärnkraftverkens generatorer är dessutom 100 gånger mer effektiva än sina föregångare. Och det slutliga avfallet kräver endast 1000 års lagring istället för det nuvarande kravet på 100 000 år. Det finns även förhoppningar om att inom kort kunna bygga helt slutna system där allt bränsle förbrukas så att ingen slutförvaring blir nödvändig överhuvudtaget. För att summera, kärnkraften är säkrast, vänligast mot miljön och den enda kostnadseffektiva energiproduktion som gör det möjligt att nå FN:s klimatmål. Så varför talar inte miljörörelsen om detta? Eller för att parafrasera Twitterprofilen Mattias Lindberg, hade Klimatgreta tillåtits strejka under parollen "Kärnkraft nu". Det gröna motståndet mot kärnkraft är förankrat i argument från 1980-talet. Både säkerhetsfrågan, slutlagringen och finansieringsproblematiken har blivit ifrånsprungna av den tekniska utvecklingen. Science is a liar sometimes. Oh boy. Däremot har så mycket av det alarmistiska politiska kapital som kännetecknar miljöaktivismen investerats i att piska upp rädsla och misstro att man nu har mycket, mycket svårt att vända i frågan. Trots att detta vore vägen framåt för att uppnå
den koldioxidoptimering man själv inom miljörörelsen valt att framhålla som den för mänskligheten i allt överordnade ödesfrågan. Priset för att behålla den 1980-tals analys vilken med religiösa förtecken proklamerar ett rossianskt krav på civilisatorisk återgång till ett primitivare och mer asketiskt sätt att leva är att man inte uppnår de mål man säger sig företräda. Detta är ett uttryck för den yttersta formen av emotionellt driven ideologisk moralism. För en allt större del av vänsteretablissemanget är det viktigare att ha moraliskt rätt än faktamässigt rätt. I think that there's a lot of people more concerned about being correct than about being morally right. Håller du med om att vetenskap och kunskap är viktigare än övertygelser och åsikter? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Har du egna erfarenheter av kärnkraft och av miljödebatten? Skriv gärna en rad i kommentarfältet här nedanför. Alla inlägg hjälper till att lyfta debatten och jag uppskattar all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson och jag tror teknisk utveckling, kärnkraft och vetenskap är vägen framåt. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.